Ja, jag har alltså fått en fläskig eyeliner och knallröda läppar. Här håller Kristin på med Idas ögonbryn. Och då finns det lite olika tekniker. Man kan använda en ögonbrynspenna. Och då är det viktigt att man målar utifrån och in. Och det är för att då fastnar färgen i de små håren. Och man får extra bryn helt enkelt. Istället för att den här vaxiga färgen som är på i ögonbrynspennor fastnar på huden. Jobbar man däremot med en ögonbrynsskugga så kan man jobba åt vilket håll som helst. Här har nu Kristin lagt en eyeliner på båda ögonen. Gått från ena ögat till det andra innan hon lägger den här lilla vingen. Och sen ställer man sig rakt framifrån och försöker göra båda de här vingarna likadana. Istället för att gå och göra klart ett öga först och sen göra nästa. Då är det väldigt, väldigt svårt att få dem jämna. Okej, då har vi kommit vidare till läpparna. Och Kristin lägger läppennan över hela läppen innan läppstiftet. Och det här är jätteviktigt. Lägger man läppennan över hela läppen istället för konturen så sitter läppstiftet 1000 gånger bättre. Och nu vidare till läppstift. Då är det jätteviktigt att man har lite läppstift på penseln. Och sen att man använder penseln liggande. Alltså inte spetsen på penseln, själva toppen. För använder man den, då trycker man ut läppstiftet så att det blir som en liten mur längst ut. Och den kommer så småningom att börja blöda och rinna utanför läppen. Det är dags att avsluta den här looken. Och Kristin lägger på lite rouge på högsta punkten på kinden. Och här är jätteviktigt att man inte står och jobbar fram och tillbaka med rouget, utan att för då får man allting i hårfästet. Utan att man hittar en utgångspunkt och det är högsta punkten. Och sen så står man och jobbar utåt därifrån. Det är spännande att bli makead av en makeupartist eftersom de vet vad som passar ens ansiktsform. Jag brukar ha svarta sotade ögon och aldrig röda läppar faktiskt. Så det är nytt för mig det här. Jag kommer nog våga mig på att göra det här hemma. Tjej!